väldigt jobbigt. Men åt en kyckling rullade jag spöngen nyss. Så, det som kommer hända nu är att vi kommer övernatta i T-tallen med några av våra deltagare i vår grupp. Och vi ska köra en liten mini freestyle tävling, så jag kommer filma den, ni kommer få se det. Men just nu, lite uppvärmning igen tror jag. Personen som har hamnat på andra plats i denna tävling, Pontus! Till den mest prestigefyllda platsen som man kan hamna på i denna tävling, Tobias! Det är prank time nu. Prank. Vilken låt är den här?
så hårt. Ja, Vilmer! Nej! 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 Vad har jag gjort? Det tog två timmar. Tacklar du? Ditt hus är ju inte all... Ditt hus är ju perfekt skick. Filmar! Behind the scenes! Det är skit! I alla fall, vi glömmer bort det där. Så tänker jag så här. Att er utmaning, min utmaning till er, att fortfarande bygga ett hus med allt som ni har hemma. Så att det blir något sånt här fint och vackert. Som ni ser. Forget about me. Herregud. Det där fick jag med på film också. Oj fan vad hemskt. Hampus, hur känns det att sova i den äckligaste gropen någonsin? Med en ren kudde och ett rent sovsäck. En ren sovsäck. Du hette? Oj shit. Oskar. Oskar, vad har du en sovsäck med dig? Ja, den är borta vet du. Ja, för jag har då ingen sovsäck för jag tänkte inte sova här egentligen. Ja, men det sover vi. Ja, i alla fall. Jag kan inte andra. Kom in på bara. Han vill jävla god mat. Vi har håller på att jobba på en reklamfilm nu, för vi ska släppa de här t-shirtarna snart. Så haffa en sån här, prata med mig bara, lite upp mig på internet, fixa det här. Hejsan. Hej! Är det du som har hjälpt oss att fota och filma? Jätte! Det är min camera crew. Ljusvett. Jaha. Där bakom är Amanda. Jag är här i egenskap av snygg. Jag med tydligen. Snygg och cool. Ja. Snygg och cool. Yes. Jag vet inte vad vi ska göra nu. Vad ska vi göra nu? Vi ska fota nu.
Jag improviserar lite. Ja, kör på. Kör på med. Ja, kör. Tjena, jag heter Rasto. Vi har precis släppt de här tröjorna och vi gör en reklamfilm för dem. Så vi har... Jag vet inte, händer det grejer. Det är bra för dig. Jag vill inte säga så mycket, men... Du gör ju lite andra grejer också, eller hur? Jag rappar, just det. Det kan jag ju nämna. Det är därför, därför släpper de här. Yes. Får jag börja om då? Ja.